Under flera månaders tid har Sverigedemokraten Jonathan Sager tagit emot trakasserier och hot om våld och mord riktade mot sig själv och sin familj. Nu i veckan har man hittat A4-papper som har satts upp runt om i staden med kränkningar riktade mot Jonathan Sager. Och det här tillsammans med bild på honom och hans fulla personnummer. Han är kommunpolitiker i Kalmar och har gjort sig känd framförallt för att ha ett starkt motstånd mot skattefinansierad kultur som är skadlig för barn. Bland annat drag story hour, alltså sagostunder med drag queens. Jonathan Sager, skulle du vilja berätta lite om hur de här hoten och trakasserierna började? Ja, det började väldigt simpelt med att jag fick ett brev i brevlådan som jag bara handskriven adress. Så jag tänkte väl att det var någon familjemedlem eller någon som hade skickat något vykort eller någonting. Men sen när jag öppnade så var det ett utskrivet papper där det stod att man skulle döda mig när jag lämnade min lägenhet. Och att man skulle snitta av min hals och att man skulle utradera hela min familj. Och när var det här? Det här var för ungefär en månad sedan. En månad sedan? Hade du fått någonting innan det eller var det det första? Det har varit ända sedan jag kom in i kommunfullmäktige och sedan jag började ta ställning i frågor som med Drag Queen Story Hour och moskébygget i Kalmar, så har det varit att man direkt efter man har gjort något uttalande eller man har tagit en ställning i frågan så kommer det dödshot. Och det har varit alltid för att man har skrivit att man ska döda mig, till att man ska leta upp min familj, till att man ska försöka hitta mig när jag är ute på gatan och att man ska klippa mig och allt däremellan. Just det, för du nämnde även det här med moskébyggen som du har tagit ställning emot där. Vet du vilka det är som ligger bakom det här? Jag har faktiskt ingen aning. Det kan vara allt ifrån folk som tycker att det är felaktigt att vi kritiserar moskébygget till någon vänsteraktivist som tycker det är horribelt att vi har tagit ställning emot drag queens. Och har du fått något stöd, eller upplever du att du har fått något stöd av politiska motståndare i det här? Eller hur ser det ut i debattklimatet i Kalmar? Initialt så fick jag nästan icke-existerande stöd. Sen när jag lade ut på Facebook att jag får många dödshot och det kom i press, då helt plötsligt så var det väldigt på att man ville hjälpa mig och stötta mig. Sen så har det även varit väldigt, något som jag är väldigt kritisk till, att när det väl har hänt och jag har mottagit dödshot, då är det väldigt snabba med att försöka hjälpa och försöka minska situationen. Sen går det en vecka och så fortsätter man med retoriken att jag är ett hot mot demokratin, att jag är islamofob och att jag är nazist och göder på hela det här klimatet. Just det. Tror du att det här med det här samtals- eller debattklimatet från era meningsmotståndare, tror du att det göder på det här lite? Det här med hot och hat mot dig? Ja, absolut. Har man politiker som går runt och kallar sina meningsmotståndare för nazister, rasister, hot mot demokratin, grundlagsvidriga, ja, då blir det att då har man alltid rötig som kanske inte vet någonting om politik men vet att demokrati är viktigt, som då känner sig helt manad att skicka iväg dödshot till mig och min familj. Just det. Och det här senaste som hände, det här med pappret som hade hängts upp, var det flera? Kan du berätta lite mer om det? Ja, det var jag vaknade på morgonen av att Barometern, lokaltidningen, ringde mig och berättade att de hade sett en affisch utanför deras redaktion. Och då åkte jag dit väldigt snabbt och kollade. Då hade de satt upp en affisch där det var att beskrev mig som en försvunnen gris. Och att om man såg mig så skulle man ringa till slakten och att skriva upp hela mitt personnummer på affischerna. Så då pratade jag med Barometern och sen gick det väl någon timme så visade det sig att det hade satt upp på flera ställen runt om i Kalmar. Och i talande stund har vi hittat runt 4 stycken som har satt runt. Just det. Är du orolig för din egen säkerhet när det kommer till de här hoten? Hur går du vidare med det här nu framöver? Ja, än så länge så har jag kontakt med polisen och även fått så att jag kan ha ett personlarm på mig. Däremot så är jag personligen inte så nervös just för min egen säkerhet. För dör jag så dör jag, men då dör jag i alla fall som sverigedemokrat. Däremot så blir det ju väldigt olustigt när man börjar hota min familj och dylikt. Absolut. Du, jag får tacka så mycket för att du tog dig tiden. Tack själv. Jag är kommunpolitiker i Kalmar.